verkligen ett riktigt svampår och jag tänkte bjuda på 7 knep som jag använder för att hitta mycket av de här trattkantareller. Det är 7 stycken indicier som jag, när de samverkar, typ mer än 9 fall av 10 har jag hittat mängder av trattkantareller. Och kan det inspirera någon enda mer att hitta mer av de här delikatesserna, så är det här klippet värt det. Jag ska säga också, har ni någon mystisk kvackande i bakgrunden, så är det våra fantastiska men väldigt också sociala gulankor som förföljer mig vart jag än går. Så även ut i skogen. Knep nummer 1 är att hitta en norrsluttning. Det är alltid bättre såklart att hitta svamp i norrsluttningar än i sydsluttningar. Med anledning av att det är mycket mer fukt där. En annan sak som jag tittar efter, finns det mossa på platsen? En tredje sak, blåbärsris. Då hittar jag alltid oftare mycket mer såna här trattisar. Finns det mycket svamp i övrigt och luktar det svamp? Ja, det är också en sån här stark signal om att det kan finnas mycket trattkantareller. Sen är de sista 2 sakerna som är kanske lite mer speciella. Jag vet inte om alla känner till det. En sån sak är att finns det hassel i närheten, också en stark signal att det ska finnas mycket trattkantareller, enligt mig. Och det sista är att hittar jag fingersvamp, ja, då är jag nästan säker på att jag också ska hitta trattkantareller. Klicka jättegärna i gilla om du tyckte att det här gav bra inspiration.